Hur ska man markera i Teams? Du kan göra på följande sätt. I balken som kommer fram då du rör pilen på videobilden så hittar du visa deltagare och visa konversation. Om en elev vill markera så kan man till exempel skicka en emoji. Det är ganska roligt och kan motivera många elever att markera. Eleven ser inte sitt eget namn, men läraren ser vem som har lagt emojin och vilken tid och kan då ta eleverna i rätt ordning.